den verkliga världen, Mario. Du förstår, jag har ett kungarike. Doktor Jordan Sessan, du är ju helt utarbetad. Det är på tiden att du tar en semester. Visst, Luigi och jag sköter kungariket så länge. Ja, vi åker till någon nu. Hej hopp, Hawaii. Här kommer vi. Va? Svamp, vi stannar bara borta några dagar. Vi borde nog inte resa. Pizzan åker iväg nu bara. Lova nu att ringa mig om ni skulle få trubbel. Trubbel? När vi har hand om det? Det blir ingen konst att leda ett kungarike. Det är svårt, din lilla rörfjant. När prinsessan Flugsvamp är borta dansar kung Koopa på bordet. Kung Papsing, min elaka genierna fick just en bra idé. Hoppas den är riktigt hemsk otäck. Värre än så. Om jag skulle tillverka en robotprinsessa som tar över när den riktiga är borta. En perfekt idé, Kaxe, min gosses. Så bra att jag fick den idén. På med sololja, prinsessan. Vi är i paradiset. Jag är så orolig för mitt svamprike. Det klarar Mario och Luigi fint. Sist i vattnet är en äcklig kopa. Kom nu, sesan. Det är häftigt. Doktor sa att jag skulle koppla av. Kolla här, sesan. Är du okej, flickan? Det var nära ögat, du. Jag mår bara bra. Tack så hemskt mycket. Ja, jag heter Knutte. Du behöver nog lektion. Är du barnvakt åt den där knäppa lilla killen? Nej, knappast. Kom nu, vågorna är höga. Kom. Och han tycker jag ser knäpp ut. Nåja, han kanske kan få en att sluta tänka på kungariket. Som era tillfälliga ledare är vi stolta att kunna tillägna... Men Luigi, det är mitt tal. Ja, men så säg du att byn aldrig kommer att översvämmas igen. Nu blir rörmokarna riktigt populära. Som jag försökte säga, er by blir aldrig... Titta på alla klagobrev. Få henne genast till stegen till himmelslandet lossnar och folk faller ner på soptippen. Det nya köpcentret är tillhåll för brudidlisar. Att leda svampriket är mer än vi klarar, Mario. Vi måste nog be prinsessan komma hem. Men hon behöver vila. Nu hör du vad doktorn sa. Vi är rörmockare, inte några prinsar. Alltså, detta är vila, prinsessan! Jag skickar en rörpost och ber henne komma tillbaka. Här, jag har redan skrivit den. Vi skämtar med att göra på det här viset. Få henne tillbaks! Rör på telegram till prinsessan Flugsvamp uppsnappat enligt order. Ers elakhet. Min plan fungerar helt efter ritningarna. När är robotprinsessan klar då? Lugn, farsan. Man kan inte skynda på genier. Jag behöver robotprinsessan nu, Kaxe. Annars skickar jag hem dig och så får du ingen veckopeng. Nu är den klar. Ingen i svampriket kommer att misstänka att den riktiga prinsessan är kvar i den verkliga världen. Härligt, va? Här uppe kan man verkligen koppla av, du.
Jag tror aldrig att jag vill åka tillbaks igen. Mario, Luigi, här är jag. Inte en dag för tidigt, Sessan. Var är Svamp? Han hade så skojigt så han fick stanna en vecka till. Alla i svampriket väntar på att du ska regera igen. Och jag kan knappast vänta själv. Ja, de där korkade rörmokarna gick på det. Nu är snart svampriket mitt. Medan robotprinsessan hjälper mig att få total kontroll. Säg jag till att den riktiga prinsessan stannar kvar på Hawaii. Ja, jag vet, pappa tjatkung, har du sagt. Här är din Hawaii-förklädnad. Nu märks du inte bland de andra turisterna. Aloha, kaxé, aloha. Aloha, paps. Det är fruktansvärt, Mario. Jag tror inte jag kan titta igen. Prinsessan bestämde att den nya motorvägen skulle byggas av kvicksand och att alla eldblommor i svampriket skulle utrotas. Jag tycker hon beter sig så konstigt. Hon behövde kanske längre semester. Vi kanske skulle ta och prata med henne mellan sex ögon, Luigi. Välkommen, kung Koopa. Vad trevligt att ni kunde komma. God dag, prinsessa. Så vänligt av er att bjuda mig på te. Te? Med Koopa? Sessan, hur kan ni vara så vänlig mot kung Koopa? Varför skulle jag inte vara det? Han ska få kungariket av mig. Och ni får sparken. Ni har exakt en timme på er att försvinna från kung Koopas svamprike. En kvart räcker, rörkluddare. Luigi, prinsessan Flugsvamp har inte varit sig själv på sista tiden, eller hur? Nej, undra vad som har hänt med vår lilla prinsessa. Ja, du har blivit så duktig, du kan vara med i vår surftävling. Varför inte? Jag säger till Svamp att vi kan stanna några veckor till. Varför har den lille pojken ett paraply på huvudet? Stick och göm dig, va? Varför smyger den andra killen genom buskarna? Det är kanske de rockstjärna som gömmer sig. Rockstjärna! Var? Goda nyheter, Svamp. Vi stannar en vecka till här på Hawaii. Det är ingen rockstjärna, det är Kaxe! Va? Kaxe? Om Kaxe är ensam här så måste de andra Koopas ha något skumt för sig. Varför har inte Mario och Luigi sagt något? Bäst jag åker hem till mina undersåtar. Undersåtar? Ja, jag är prinsessa. Jaha du, då är jag kung du. Det är faktiskt sant, Knutte. Hon är en riktig prinsessa i svampriket. Och jag borde uppföra mig som en. Var är närmaste avloppsrör? Där borta. Det är prinsessa, avlopp, svamprike. Skulle någon vilja tala om för mig vad som försiggår här på beachen? Knutte, tack för den roligaste tid jag någonsin har haft. Hoppas att du någon gång kan känna dig lika välkommen i mitt land som jag i ditt. Under tiden, grabben, är vi väldigt tacksamma om du håller tyst om det här. Ja, det är inte några problem. Det är ingen risk att jag nämner det här för någon, inte du. Svampriket ska nu kröna sin nya härskare. Det är mig ett väldigt stort nöje att lämna över svamprikets krona till den store... Säg magnifike. Över till den magnifike kung Koopa. Konstigt, Luigi. Om prinsessan har haft semester på Hawaii, varför är hon inte solbränd? I egenskap av härskare och prinsessa av svampriket. Skynda, Svamp. Utnämner jag dig till härskare över hela svampriket. Oh!
tillbaka! Du är lite sen, Kaxi. Robotprinsessa, det var en dum idé. Om jag inte varit en så snäll pappa hade du aldrig fått göra det. Bra surfat, Sessan. Svamp har rätt. Det verkar som om din Hawaii-semester kom lämpligt. Ja, nu är det nog gamle dåliga Koopa som behöver vila upp sig. Välkommen hem, Sessan. Välkommen hem.